väg nu då till Arlanda den 14 april. Titta här. Den har vräkt ner, det är kvistar på vägen. Och vi ska ner nu vi ska till Arlanda. Och det är inte lätt att ta sig ut eftersom det inte är plogat heller. Så man ser ut på Västerläraren 14 april alltså. Om vi lyckas ta oss till Arlanda och kommer till Spanien så blir det naturligtvis jätteskönt att komma iväg ifrån det här. Ska vi försöka svänga här? Det är det värsta. Gärna Grisslingavägen. Ja, det måste vi. Vägen är avstängd. Rälsstigen. Arbetena med Mörtnäs hagar.